Välkommen till ett nytt avsnitt i serien Från Egypten till Kanan. Israels barns vandring från Egypten till Kanan är en förebild för hur vi lever vårt kristna liv och förra gången så handlade det om att Israels barn fick manna att äta och att de kunde samla in det på morgonen och äta för varje dag och nästa morgon kunde de samla in nytt manna på samma sätt är det för oss kristna. Mannat betyder ju livets bröd. Vi behöver ta till oss Kristus. Vi behöver äta av Guds ord i skriften varje dag och vi behöver börja dagen med att äta av det så att vi kan utvecklas och växa som kristna. Israels barn går nu vidare och i det 17 kapitlet i Andra Mosebok så börjar de knota och klaga igen de har kommit till Refidim och så säger de, ge oss vatten att dricka. Och så säger Mose, varför sätter ni Herren på prov? Men folket törstar efter vatten och de knotar det. Varför har du fört oss ut ur Egypten så att vi, och våra barn och vår boskap måste dö av törst? Och Mose ropar till Herren och säger, vad ska jag göra? Det här är en situation när vi som kristna inte tycker att det nya livet passar oss och det är den gamla människan i oss som knotar och klagar och som var det för Israels barn också. De hade lämnat Egypten men Egypten i deras hjärtan hade de inte blivit av med. De längtade tillbaka till Egypten och tyckte att det var mycket bättre där. Men Herren visar Mose hur han ska göra. Han ska ta av sin stav, han ska slå på klippan och så kommer det ut vatten. Vad betyder detta för oss? Klippan som Moses slår på, vad betyder det för oss? Jo, klippan det är Kristus. Och Kristus har blivit slagen en gång för vår skull och ur honom, när han har blivit slagen, kommer den livgivande anden. Anden står ju för vattnet och att törsta betyder att vi längtar efter anden. Först behövde vi ordet för att kunna växa och sen behöver vi anden för att vi ska släcka vår törst. Och Jesus han säger, den som kommer till mig och törstar, han må dricka fritt och förintet. Vi behöver komma till Jesus och få del av anden så att vår andliga törst släcks. Det är en viktig del för oss. Vi behöver alltså i vårt kristna liv både ordet och anden. Ordet är nyttigt för oss för att vi ska utvecklas och växa som kristna. Men bara ordet kan bli tått och stelt, vi behöver anden också. Men bara anden gör att vi kan sakna stadga och stabilitet i vårt kristna liv. Vi behöver ordet och anden i en skön harmoni för att kunna utvecklas och växa som kristna. Och när vi ser att Kristus har blivit korsfäst död begraven för oss och att från honom strömmar gudomligt liv, det levande vattnet. Då kan vi ta till oss detta. Och det finns några punkter som är eh, viktiga för oss där. Vi behöver vara i ett rätt läge för att kunna dricka. Vi måste se att vi själva har blivit korsfästa med Kristus för att syndens kropp ska beröva sin makt. 6 och 6. Vi behöver vara töstiga. Längtar vi efter att bli uppfyllda med Anden? Och så behöver vi komma till Jesus och vi behöver be honom om vatten. Och vi behöver tro att Jesus kan ge oss detta. Och vi behöver tacka för att vi aldrig mer blir töstiga. Det är Guds sätt och Guds väg att leda oss som kristna genom Ordet och genom Anden så att vi steg för steg kan vandra det kristna livet. Vi kan leva av tro och vi kan vandra i Anden. Vi kan lyda vad Gud säger till oss och så kan vi växa upp ända in till Jesu Kristi fullhet. Nu har Israels barn fått manna att äta, nu har de fått vatten att dricka, nu möter Israel Amalekiterna. Och Amalekiterna är den första fiende som Israels barn möter i öknen och Amalek motsvarar köttet i vår gamla människa. Amalek var en avkomling, en sonson till Esau. Esau var ju den förstfödde och sen kom Jakob. Esau representerar alltså köttet, den gamla människan i oss och Jakob representerar det nya uppståndelselivet. Amalek möter Israels barn och strider mot dem för att hindra dem att komma in i löfteslandet. Och Bakom Amalek står den under själ som vill hindra Israels barn. Och i vår kristna vandring som motsvarar Amalek av att vi ska vinna seger över köttet, över vår gamla natur som finns i köttet. Och det kan vi bara göra vi kan bara vinna seger över köttet om vi först har ätit av Guds ord så har vi har vuxit till som kristna och vi har fått anden så att vi inte töstar. Och Galaterbrevet säger att anden och köttet ligger i strid med varandra. Men om vi vandrar i Anden så står vi inte längre under lagen. Vi behöver alltså låta Anden inneboende i oss strida mot Amalek så att vi kan vinna seger över vår köttsliga natur. Och Det är viktigt att vi får en erfarenhet av detta. Vi ska döda det som finns i vårt kött. Köttets begär, köttets gärningar finns i Galaterbrevet 5 och 19. Och det är många onda gärningar, otukt, orenhet, mord, avund och allt sådant som vi ska döda. Och Det måste vi döda med Andens hjälp. Vi kan inte göra det i vår egen kraft, vår egen styrka, utan vi måste se att det tillhör vår gamla natur, vår gamla människa. Och hur går det till när Israels barn möter Amalek? Mose han ställer sig på en höjd med staven och så lyfter han händerna. Och så länge Mose höll upp sin hand så hade Israel övertaget. Men när Mose händer sjönk så fick Amalek övertaget. Och till sin hjälp hade Mose Aron och Hur som stod vid hans segra, sida. Och på det sättet så kunde Josua besegra Amalek med svärd. Mose är ju i Gamla testamentet en förebild för Kristus. Och Mose han står och håller upp sina händer när Josua strider med Israels barn mot Amalek. Och Det betyder för vår del att Jesus är vår överste präst. Han är korsfäst, död, han är begraven, han är uppstånden och han är uppstigen till himlen. Och Som vår överste präst i himlen så ber han till oss inför Fadern så att vi ska kunna vinna seger. Och Josua kämpar den här kampen. och Josua motsvarar också en förebild för Kristus som den inneboende anden som strider mot vårt kött så att vi på det sättet kan vinna seger. Och när Mose händer blir trötta så står Aron och Hur till reds för att kunna hålla uppe hans händer och Mose sätter sig på en sten. Stenen motsvarar den fasta klippan som Kristus är för oss i den här striden mot köttet. Det är viktigt för oss att vi ser att vi har en fast förankring och en fast klippa i Kristus för att kunna stå emot köttet på alla dess olika sätt som vill hindra oss från att komma in i löfteslandet och vinna seger. Och Det står i 17 kapitlet i andra Mosebok att Gud ska utplåna minnet av Amalek. Det vill säga utplåna minnet av köttet i oss så att vi inte längre lever efter köttet utan vi lever efter Andens nya liv. Och att Kristus ständigt ber för oss. Och Vi behöver också själva ständigt be och i första brevets femte kapitel står det att be oavlåtligen, be allt jämt i anden så att vi kan vinna seger och på det sättet stå emot allt det onda som Herren vill befria oss från. Och genom korset så kan Herren bli vårt baler och köttet i syndakroppen som reser sig upp mot Herren har Gud beslutat att alltid strida mot tills det är utplånat. Det är alltså köttet i vår gamla natur, köttet i syndakroppen som vi ska vinna seger över på det här sättet. kan vi bara göra när vi har ätit av Ordet, när vi har druckit av Anden och när vi ser att vi har blivit korsfästa med Kristus så har syndens kropp inte längre har någon makt med oss. När Israels barn har besegrat Amalek så vandrar de vidare och så kommer de till sina i. Sina i berg. Och där säger Herren så här, ni har själva sett vad jag har gjort med egyptierna och hur jag har burit er på örnevingar och fört er till mig. Om ni nu hör min röst och håller mitt förbund skall ni vara min dyrbara egendom bland andra folk till hela jorden är min. Ni skall för mig vara ett rike av präster och ett heligt folk. Detta har Herren talat till Israels barn och Mose förmedlar detta till Israels barn och Herren, allt folket svarar Herren. Allt vad Herren har talat vill vi göra. De vill lyda Gud i allt och följa honom i allt, höra hans röst och göra det. Och då ska de vara ett rike och präster och ett heligt folk. Nu kan ni som lyssnar fundera på, var det här ett bra svar eller inte? Ja, det dröjde inte så länge vid Sina berg innan folket avföll och gjorde sig en avgud som vi ska se så småningom. Så att uppenbarligen var inte detta ett bra svar därför att Israels barn visste inte vad som fanns i deras hjärta. Men de ville väldigt gärna tjäna Gud på sitt eget sätt. Och det är den gamla människans natur att man vill tjäna Gud utifrån sina egna förutsättningar, sina egna syften. Köttet har två olika slag av gärningar. De orättfärdiga gärningarna det är de grova synderna mord, otukt och äktenskapsbrott. Men i människans själ finns det också någonting som tillhör köttet, fast av ett annat slag. Det är de självrättfärdiga gärningarna som människan har där. Det vill säga att Människan vill tjäna Gud på det sätt som behagar honom. Och Det måste Gud också lyfta fram och peka på så att människan förstår vad som finns in i hennes hjärta, i hennes själ. Så ger Gud, Israels barn, tio Guds bud i det 20 kapitlet i Andra Mosebok. Och jag tänker inte gå igenom alla de här buden, men jag vill peka på några. Det första budet lyder så här. Du ska inga andra gudar ha vid sidan av mig, eller egentligen på mitt ansikte. Det får inte finnas någonting i vårt liv som skymmer Guds ansikte när vi vandrar hans väg. Och sen har vi andra budet, du ska inte göra dig någon bildstod eller någon avbild av något som är uppe i himlen eller nere på jorden. Det budet har vi i våra moderna biblar tagit bort. Bildförbudet finns inte kvar när vi lär våra konfirmander tio Guds bud. Det är borttaget. Och Jag ställer bara frågan, hur skulle det se ut i våra kyrkor och katedraler om bildförbudet fanns kvar? Då skulle säkerligen ganska mycket vara förändrat så att det kunde uppfylla bildförbudet. Sen har vi ett, ord som vi ett bud som vi har som andra budet. Du ska inte missbruka Herren din Guds namn, ty Herren skall inte låta den bli ostraffad som missbrukar hans namn. Vad är det att missbruka Guds namn? Ja, det handlar inte bara om att svära och att vårdslöst använda Guds namn. Det handlar också om att använda Guds namn för att välsigna sådant som Gud inte har sagt att vi ska välsigna, sådant som Gud avskyr det vill han inte att vi ska använda hans namn för att välsigna. Och det är viktigt att vi tänker på hur vi använder Guds namn när vi välsignar människor i våra kyrkor och i olika sammanhang. Välsignar vi någonting som vi vet att Gud står bakom eller välsignar vi någonting som Gud avskyr? Och Gud låter inte den bli ostraffad som missbrukar hans namn. Hur har vi då klarat av att få tio Guds bud i våra moderna biblar? Jo, det sista budet delar vi i två bud. Du ska inte ha begär till din nästas hus och du ska inte ha begär till din nästas hustru. Det blir två bud och så har vi fått tio bud igen, men vi har tagit bort en, ett bud och delat ett. Så ska vi inte göra med Guds ord, med Guds bud utan vi ska följa det som står i skriften och inte förändra eller förvandla det på något sätt. Och det är viktigt att vi följer detta, att leva i detta och inte göra någon alls förändring av Guds ord. Guds ord är till för att förändra och förvandla oss. Men om vi förvandlar Guds ord så kommer vi själva inte att bli förvandlade på det sätt som Gud vill. I Israels barns vandring har vi nu kommit fram till Sina i berg och vi har gått igenom de tio bud som Israels barn har fått. Och i nästa avsnitt ska vi se vad som händer när Mose är uppe på berget och får ta emot de tio buden på de två stentavlorna. Om jag sammanfattar det här avsnittet så har Israels barn fått anden att dricka, de har fått det levande vattnet, de har stridit mot köttet, mot <kör> Amalek, så att de har vunnit seger över det och de har sagt att de vill följa allt som Herren säger. Men de har inte själva insett och förstått vad det är innebär att leva upp till detta och det ska vi se konsekvenserna av i nästa avsnitt. Men nu vill jag tacka för att du har tittat på det här programmet och önskar dig Guds rika välsignelse i din fortsatta vandring med att följa Herren. Må Gud vara med dig, må Gud vara dig nådefull och barmhärtig på din vandring så att du utvecklas och växer på det sätt som Herren har planerat för dig. Fader i himmelen, jag tackar dig för att ditt ord verkar var till du sänder ut det. Låt det bli levande för var och en som lyssnar. Låt det bli andor och liv till uppbyggelse, till tröst och till förmaning allt efter behov. Så att din goda vilja kan ske med var och en som lyssnar. Jag tackar och prisar dig Fader för det. I Jesu välsignade namn. Amen.